Göteborg samtidigt mitt in i ett byte. Robertsson är fri där ute på högerkanten, går i djupled. Får också pucken. Det här är en två mot en situation. Sjöström har med sig. Det är farligt. Det är en bra räddning av Andrén. Och det är återigen firma Sjöström Robertsson som kliver fram. Västerbotten står upp. Ja, de gör verkligen det. Och framförallt den här första kedjan. De matchar och med där till Göteborgs första formation. Sjöström igen mot Edvinsson. Tyndalik gör också lagkamrat i Västerbotten. Om vi nu ska fortsätta med statistik så är det ingenting som talar för att det blir mål heller när första formationerna möts. Ingen har varit inne på ett baklängsmål i 5 mot 5. Tyder lite på hur dominanta de har varit under resan hit.